uppgift 14. Kan du läsa, Kristoffer? Ge förslag på täljare och nämnare som ger kvoten. A. 2. Kan du ge förslag? Plocka penna först. Sex delat på tre. Kan du ge mer förslag? Kanske en till? Tio. Fem. Vad ser du där? Att täljaren är två är dubbelt så stor som nämnaren, va? Hela tiden, okej? Och B? Kan du en annan penna om du vill? Du behöver inte skriva B. Nio. Då kan du kanske förlänga din nio så att det ser inte ut som A. Okej? Täljaren är hur många gånger? Tre gånger större än nämnaren. Kan du tänka några till? Eller en till? Det räcker med en till. Låt de tittarna kan tänka något annat. 18 delat på 6. Nästa. Annan penna kanske. 10 delat på 2. Hur många gånger är täljaren nu större än nämnaren? 5. 5 gånger, bra. Kan du tänka en till? Det är bra. Nästa. Och nu är det 8. Sex och två. Och det måste vara att täljaren är 8 gånger större än nämnaren den här gången, eller hur? Yeah.